Hej! Idag ska vi prata om dammar. Vad är det för vits med dammar? Hur kan du konstruera dem på olika sätt? Och hur kan du tänka när det gäller hantering av vatten i största allmänhet? Om vi börjar med vitsen med dammar. Så förutom att de är fina och härliga att ha omkring sig så har de ett antal väldigt stora fördelar. Du fångar och lagrar den energi som vattnet för med sig till dina tak. För du vet, har du inga bäckar eller dammar eller åar så har du ändå alltid förhoppningsvis ett tak på ditt hus. Så alla har tillgång till vatten. Det gäller bara att fånga och lagra det på något sätt. Så istället för att ha kanske 300 liter vatten vid din husknut i en tunna så kan du ha 3000 liter vatten i en damm en liten bit längre bort. Och jag ska berätta lite grann om hur det kan gå till och jag ska visa mycket bilder och några teckningar också på det där. När du väl har ditt vatten sen, ja då blir ju vattnet ett perfekt bevattningsvatten. För det har lagom temperatur, det tempereras så att det har samma temperatur som omgivningen. Det har mycket näring i sig, om du inte sätter in en massa klor och pumpar och gör rent och sånt. För att ha sånt där blått vatten som det finns på alla dammbilder med tjusiga akvariefiskar i. Sånt ser inte våra dammar ut. De är bruna. Och det finns massor med näring i dem och det finns massor med mikroliv i dem också. Och det har också ett väldigt bra lagom pH. Så bevattningsvatten är toppen när det kommer ifrån dammar. Men det är inte bara det. Dammen påverkar också ditt mikroklimat. För ni vet, en vattenmassa, den värms upp långsammare men den svalnar också av långsammare. Så de flesta växter som kanske är lite känsliga, de kan tåla både den här temperaturen och den temperaturen. Det de inte tål är farten. Har du vatten i din trädgård och stora dammar, då saktar du ner hastigheten hur temperaturen förändras. Och då hinner de där små cellerna inne i växten hinner de med. Så att de inte spricker och går sönder och dödar din växt. Så mikroklimat är en jättebra anledning till att ha en damm och därför behöver du också fundera på var du placerar dammen. Var har du bäst nytta av det? Kan du förstärka det där mikroklimatet med till exempel sten? Har du tillgång till sten så är det jättebra att kanta dammen med det. På norrsidan eller södersidan eller runt om. Stenarna hjälper också till att utjämna temperaturen. Och sen finns det en tredje jättebra anledning att ha en damm. Och det är att dammen reflekterar solljus. Så att det studsar på dammen och upp till det som växer norr om dammen då. Eftersom solen kommer typ söderifrån. Så du får lite mera solenergi till det som växer i närheten av en damm. Och sen är det här med livet. Den biologiska mångfalden bara exploderar när du får en damm i din trädgård. Jag är född 1957 och jag har inte sett så många djur runt dammen. Små flygare och trollsländor och alla möjliga spännande amfibier som kryper omkring i hela mitt liv förrän jag skaffade dammar i min trädgård. Det kommer från ingenstans. Det enda liv som du själv måste skaffa till din damm är fisk. För det är svårt för fisken att komma på plats om man inte hjälper den på traven. Och i våra dammar där har vi ju guldid, guldfisk och vi har också gräskarp. Guldfiskarna ser ut som helt vanliga akvarieguldfiskar. Du köper dem i en akvariefiskaffär. Du behöver inte fundera på att mata dem för de matar sig själva alldeles utmärkt väl. Du behöver inte ta hand om dem överhuvudtaget. Inte ens över vintern. Vi har ingen luftbubbling i våra dammar under vintern. Fisken går ner och lägger sig i dvala på botten av dammen och så är det bra med det. Du behöver ha 1,20 minst men helst 1,50 djup någonstans så att de kan gå ner där det är lagom temperatur på vattnet för att fisken ska kunna vila sig hela den långa kalla säsongen av året. Bor du väldigt långt norrut och har mycket is och då kanske du behöver ha ännu djupare dammar och då kanske du också måste hjälpa fisken att få lite syre. Genom att lufta dammen på något sätt. Med en liten pump eller en flytande frigolitring och att du går dit och skvalpar någon gång ibland. Det sägs ibland att fiskar och grodor inte ska vara i samma damm. Men det bryr sig inte naturen om det allra minsta. De balanserar upp det där.
Vill man ha en riktigt, riktigt grodvänlig damm för att man vill ha tag i grodor som egentligen inte finns så mycket av och man vill gynna just grodorna, då kanske du ska hålla nere på fiskantalet i den dammen, kanske inte några fiskar alls, för de äter grodägg. Och vice versa, grodorna de äter ju ägg de också, fiskägg. När du väl har bestämt dig för var du vill ha en damm, att du vill ha en damm, kanske fler. Har man en damm blir det gärna flera, precis som i växthus. Skyldig. Så finns det ett par grundläggande saker du behöver tänka på. För det första, plockar du in vatten i ett system så måste du alltid tänka på att det vattnet också ska ut ur systemet. För det regnar och då kommer dammen att fyllas på. Så att när du väl har fått in vatten i dammen, då behöver du kunna rikta utloppsvattnet på två sätt. Det första och det bästa är om du kan låta det här överloppsvattnet komma till andra bäddar till godo. Går inte det så behöver du se till att vattnet inte åker mot huset. Så antingen för en bädd som du får nytta av det, eller att det inte går in mot huset, att du leder bort vatten, överloppsvatten från ditt hus. En sån bortledning kan se ut på lite olika sätt. Det kan bara vara ett enkelt dike som du gräver ut, lägger i någonting vattentätt och fyller igen med grus så att du inte ens ser det där diket. Men vattnet kommer att följa den där låga linjen i alla fall och rinna bort. På det sättet kan du också leda vatten mellan dammar eller till dammar, men det kommer vi in på sen lite senare. När det gäller vattenhantering så gäller samma sak som för alla flöden. För att de inte ska ställa till med någonting på sin väg. Massor med vatten kan ju spola bort både hus och hem ibland. Om man ligger illa till i ett översvämningsområde till exempel. Men även vanlig vattenhantering. Se till att sakta ner ditt flöde. Sprida ut det så att det kan sjunka. Sakta ner, sprida ut, sjunka. För när det sjunker ner i din jord, då får du nytta av det. För då har du förhoppningsvis en väldigt bra mullsituation. Där du har organiskt material som kan lagra vattnet åt dig. Så att dina växter får tillgång till det när det väl behövs. Så det är en vits med att se till att inte föra vatten på ett sådant sätt att det blir för brant. För då blir det så fort. Om du vill bli fort av med vatten, det är klart det är en annan sak. Men då måste du se till att ha något rejält i änden som kan ta emot allt det där vattnet. Men om du har det lite trångt och inte riktigt vet, se till att sakta ner vattnet genom att sänka lutningen. Och sprida ut det på lite olika ställen, olika dammar. Eller om du ska sprida ut det över mark, att du ser till att du får en spridning på flera olika ställen så att vattnet kan sjunka ner. Du har säkert sett efter ett skyfall hur ett vanligt enkelt regn kan gräva ganska djupa gropar i en grusväg. Så ha det där i bakhuvudet, de här tre S:en. Sakta ner, sprid ut så att det kan sjunka in. Okej, då ska jag visa på lite exempel på hur man kan göra. Några olika sätt att fånga vattnet och föra det från taket och ner till dammen. Och också hur du kan ha olika dammprofiler, hur de behöver se ut i olika sammanhang. Och så ska vi prata om hur du får din damm tät. Och en damm som inte är tät är ingen damm, så vi börjar väl där. Det finns ett par olika sätt att få din damm tät. Den enklaste och snabbaste är förstås att ha en dammduk. Köper du en dammduk så skulle jag rekommendera att du väljer naturgummiduk. De är mycket lättare att jobba med och de håller väsentligt längre än sådana här PVC-dukar. De är dessutom med dem i ett naturmaterial så de släpper ju inte ifrån sig en massa dumheter ut i vattnet som en del PVC-dukar faktiskt gör. Det finns sådana som inte gör det, men jag skulle i alla fall rekommendera en naturgummiduk. Bor du så bra till att du har mycket lera i din mark, ja, då kanske det bara är att gräva en grop och se glad ut och så är det tätt. Eller också har du så många så pass djupa lerlager så att du kan använda den där leran till att klina ut lite grann på insidan och se till att du får en tät damm. Och jobba dig fram till att ha något som inte läcker. Det håller ju i all evighet. Har du lite större dammar där du kan komma ner med maskiner och dunka på, ja då kan du få det tätt genom att helt enkelt bara vibrera med hjälp av en grävskop. Att du dunkar och dunkar och dunkar och ser till, eller har en sån här maskin som skakar. För det som händer då är att du sorterar om lite grann på kornstorlekarna i din mineraljord. Så att de minsta kornen åker neråt och så täpper den igen fler och fler och fler små håligheter. Och till slut så blir dammen tät på det viset.
Ett lite spännande och annorlunda sätt att få sin damm tät, det är ju att ta till bakterierna. Hur blir en liten göl i en skog tät? Du kan ju hitta en liten vattensamling mitt inne bland tallarna på en mo någonstans där vattnet egentligen skulle bara rinna rätt igenom, men så gör det inte det. Vad är det som håller det vattnet på plats? Jo, det är ju ett tjockt lager av anaeroba bakterier som har mumsat i sig lite organiskt material där nere i det syrefattiga djupet av dammen. Om du vill härma det här så kan du börja med att du gräver ut din damm. Den kan inte vara allt för branta kanter på den i så fall. Du får en ganska flack damm så att du kan få fast ett tjockt lager av någonting som har väldigt mycket bakterier. Låt oss till exempel använda grisbajs. De äter ju allting och det finns alla sorters bakterier i deras avföring. Och så klenar du ut det där i ett tjockt lager så det finns massor med bakterier och möjligheter för bakterierna att växa till. Och så matar du de där bakterierna med någonting snaskigt, till exempel gräsklipp eller så, som det är mycket lättillgänglig bakteriemat i. Och sen så täpper du till med jord eller med plast eller på något sätt så ser du till att det blir så lite syre som möjligt. Vi härmar hur det kan vara när det ligger djupt ner under vattnet. Och då börjar de där bakterierna föröka sig och bli fler och fler. Och så täpper de så småningom till håligheterna i mineraljorden. Det här är ett gammalt sätt som har tillämpats borta i Ryssland till exempel. Men som inte riktigt har kommit på modet här i västerlandet. Men vem vet, vi kanske kan göra till en ny fluga. Se till att vara kompis med grannarna dock när du ska göra det här. För att, ja, det finns ju faser som är mer påtagliga än andra när det gäller dammtäckning. Både bakterier och lera och vibration med hjälp av maskiner. Alla de där metoderna, ja, de gör ju dammen tät så som den ser ut. Ja, då behöver du inte veta så noga hur stor dammen är. Då är det bara att gräva på och hoppas på det bästa. Men om du ska täcka med duk, då behöver du klura ut hur stor dammen är så att du vet hur stor duk du ska köpa. Allra enklast är om du redan har grävt att du lägger ett snöre som följer, du hittar den längsta punkten, djupaste stället där du kan lägga ett snöre och så följer du hela konturen ner, det är det som djupast och längst och så ut på andra sidan, upp på kanten. Och sen så gör du likadant på längden. Du hittar maxbredd och maxlängd och maxdjup med hjälp av två snören och så mäter du dina snören så får du längd och bredd och så passar duken perfekt. Kan du inte få till det där med snören och vill du beställa en duk innan du ens har grävt dammen och bara en idé om hur dammen ska se ut, ja då kan du bära dig åt så här. Du börjar med bredden och så måste du ha koll på hur djup dammen kommer att vara på det djupaste stället. Du tar måttet där dammen är som bredast och så lägger du till ett dubbelt maxdjup och sen lägger du till 30 cm på var sida om därför att duken måste ligga upp över dammkanten och in på jordytan om man säger så. Sen när det gäller längden så tar du den längsta sträckan, den längsta sidan av dammen. Och så dubblar du maxdjupet och tar plus 30 cm på var sida om så duken ska ligga över kanten på längden. Så som ett exempel, har du en damm som är 4 meter lång, 3 meter bred och ett maxdjup på 50 cm. Så kommer det se ut så här. På längden 4 meter plus en halv plus en halv plus 30 cm plus 30 cm blir 5,6 meter duk på längden. Men hur bred ska den vara? Jo, då tar du bredden som blir 3 meter plus en halv meter plus en halv meter plus 30 plus 30 är 4,6 meter duk. Köper du en duk som är 5,6 gånger 4,6 meter, då kommer den räcka till din damm. Givet att du har de här måtten. Okej, då har vi pratat om tätning. Klart. Nu ska vi ta en liten titt på det här med profiler. Vilka olika profiler kan dammar ha? Det finns ju förstås många olika sorters profiler. Jag ska bara titta på ett par stycken och visa exempel. Den här profilen är bra att ha i en damm där du vill kunna komma åt och ta bevattningsvatten. För som ni ser här så har växterna längs dammens kant egna små svackor där vattnet stannar om man tar mycket vatten ut ur dammen för att bevattna en torr sommar. Så bra djup i mitten och små svackor som har en liten vall upp mot resten av djupet så att vattnet stannar där så att växterna överlever. Och att det är lättare att vattna växterna, dammväxterna också, om det skulle vara väldigt torrt.
Så här kan du göra om du vill, om du har ett gammalt däck till övers. Först kapar du av den ena kanten på däcket. Och sen gräver du ner däcket så här. Och låter däcket utgöra kanten, rundelen som gör dammen alldeles rund. Från sidan så blir profilen på det här sättet. De här röda delarna här är den gamla däckskanten. Och sen i mitten kan du ha grävt riktigt djupt så att du kan få plats med rejält med bevattningsvatten här. Och den där sidan som du kapar loss, ja, den kapar loss ungefär här. Som du ser så har den här dammen också små fickor längs kanten. Där du kan plantera dina vattenväxter och där de fortsätter ha vatten även om du skulle sjunka i vattennivån i mitten. Det finns lite olika bud om huruvida det här med däck och vatten är en bra idé. Men så vitt jag förstår så släpper de här däcken egentligen inte ifrån sig någonting till vatten. Det som slits från ett däck och som inte är bra för miljön, det händer när den rullar omkring på hårda asfaltsvägar. Men att bara ha vatten i den så här, det tror jag inte ska vara några problem. Om du inte vill se linen överhuvudtaget så kan du göra så här. Du lägger någon form av hinder en bit ner där och fyller på med grus ovanpå linen hela vägen upp. Så får du en naturlig strand som sträcker sig ner. Där det inte syns att det här är en konstgjord damm. Om man gör den här stranden ännu långgrundare och längre så blir den väldigt bra i till exempel en ankerdamm. För de vill klaffsa upp och in och ut och ner. Och det blir jättetråkigt om de ska kliva omkring på dammduk. Vad sägs om de här dammarna? Det är egentligen inga dammar, det är kanaler med odlingsmark emellan. Så här överlevde indianer i Sydamerika i historisk tid. Massor med mat kunde produceras i kanalerna med växter, vattenväxter och med fiskar. Och vid sidan av, där man kunde vattna med det näringsrika kanalvattnet. Och där det alltid finns vatten tillgängligt för rötterna på växterna. Det här har ju fungerat i ett närmast djungelliknande områden, men vem vet? Kanske vi kan hitta på någonting vi också. Svenska chinampas, kan de se ut så här kanske? Här är första grävningen av vår grusgårdsdamm. Den har ett djupt hål i mitten. Den räcker mig till axlarna om jag står på botten där. För här ska vi ha plats med mycket vatten på en ganska liten yta. Så vi har dratt ner riktigt djup. Den avvattnar fyra olika ställen på taket den här dammen och behöver rymma massor med vatten. Så mycket djup i mitten. Men för att få en planteringsyta som hade alla olika höjder för olika vattenväxters behov så gjorde vi liksom en liten spiral. En slags örtspiral fast tvärtom skulle man kunna säga. Eller upp och ner eller neråt. Den börjar här uppe och här har vi inte grävt ut alls och sen så grävde vi så att det blev djupare och djupare ner till den djupaste platsen här. I den här dammen är det lätt att komma åt bevattningsvattnet i mitten och det är lätt att vattna över det som växer på den här spiralformade bädden som blir djupare och djupare allt eftersom. Jag kommer att visa lite fler bilder om hur vi har konstruerat just den här dammen lite längre fram. Då har vi pratat om tätning och profiler och nu tänkte jag visa exempel på hur du kan fånga och föra med dig vatten till en damm från dina hustak. Jag kommer att prata om stuprör till markrör till dukgenomföring, stuprör till en fångstgrop till markrör till dukgenomföring och jag kommer att prata om en kombination av de båda ovanstående och jag kommer att prata om avvattning genom en dammvall och sen hur man för vattnet vidare i öppna diken. Häng med! Vi börjar med köksdammen. Här har vi vattnet från hängrännorna ner till stuprören, ner direkt i markrör fram till dukgenomföringen. Längs de här två hängrännorna och två stuprör som ännu inte finns på plats leder vi vattnet ner genom ett markrör och ut till den nygrävda dammen som ni ser framför oss. Så här såg det ut när rören var klara, men vi ska börja ännu mer från början. Det här är diken för markrören. Vi lägger i rören i grus så att det inte är stora stenar som ligger och skaver på dem utan vi har ett 0,17 grus här som vi packar längs markröret. Så här ser det ut innan vi har fyllt på gruset i den ena vinkeln och sen ser ni hur gruset är ifyllt i den andra vinkeln. Och de här två rören kommer från två olika stuprännor och så förenas de där borta i hörnet. Och leder fram mot den här dammen som vi fortfarande håller på att gräva ut på den här bilden.
När de två rören möts, så det sista ljusa röret som ni ser här, det är ett särskilt PVC-rör som går att limma mot. Och det är viktigt att ha det sista biten, därför att du måste kunna limma din genomföring genom dammduken så småningom. Här har vi den allra sista muffen som är redo för dammgenomföringen, och dammen ska nu börja kläs in. Men först måste den grävas ut lite mer. 120-150 cm behöver det vara för att fiskarna ska trivas. Och här har vi fått förstärkning. Här jämnar vi ut så att det ska finnas bra stöttning för gången som är till höger på den här bilden. Vi jämnar ut och vi bygger små vallar som ni ser här. Och här har vi börjat bygga gången på, nu blir det vänster för nu har jag bytt håll på kameran. Och här ser ni de små vallarna som är byggda för att kunna göra fickor för att plantera i. På sina håll är det ruskigt brant här, och det är för att här ska vi kunna lätt komma ner till djupet och hämta allt det bevattningsvatten vi behöver från den här branta kanten här. Och för att inte vara i vägen för våra hinkar och kannor så kan vi inte ha några dammväxter där i alla fall, så här kan det vara brant. Det gör ingenting att dammen stupar så brant ner här, för när väl vattnet kommer i så trycks det ut, så det är ingenting riskerar att rasa. Här ser vi också hur överföringen sitter på de rör som vi har grävt ner och lett fram till dammen. Så här ser den ut på lite närmare håll, och här ser ni också planteringsfickorna. Än så länge finns här ju ingen duk, så den här överföringen den sitter där nu mest så att vi ska veta var den är någonstans, var hålet är någonstans. Överföringen ser ut så här. Så när man lossar de här små skruvarna som är runt omkring och så lyfter man av den yttersta ringen. Och sen så kan man trä in, lägger man duken emellan den här ringen och resten av den stosen som är bakom. Och så skruvar man fast igen. Och då ligger ju dammduken där som ett membran och täpper för. Så när allting är klart, då är det dags att skära upp det där hålet. Vi ska se lite närmare på det lite längre fram. För det första man ska göra när det här är klart sen, det är ju att lägga dit en skyddsduk av något slag. Vi brukar köra med det man kallar för N2. Där gör det ju ingenting om man skarvar, men man kan försöka få det så slätt som möjligt i alla fall och följa alla de här små kurvorna som vi har hittat på i dammen. Man lägger stenar på så länge för att den inte ska blåsa omkring. De där stenarna ska ju förstås bort när vi väl lägger på dammduken. Och här har vi hållit på och juxat, må ni tro, för att få den här dammduken att ligga så slätt som möjligt. Och de här stenarna som ligger här, ja, de får ligga kvar tills vattnet når upp så att vi kan plocka bort dem. De är där för att låta veken ligga på rätt ställe medan vi fyller dammen. Det var en härlig dag, må ni tro. Solen skiner och man får leka med vatten. Det kan inte bli bättre. Här ser ni nu hur dammduken är fastskruvad mellan den yttre ringen på genomföringen och resten av stosen som sitter fast i röret som leder via markrören och stuprännen och hängrännen och sådär. Så här kommer regnvattnet, fast just nu är ju duken för. Därför att vi har skruvat fast och limmat upp alltihopa. Inte förrän vi når fram med vattnet skär vi bort den där lilla rundelen som är där inne. För nu är det tätt och limmat och torkat och klart. Och vattnet har nått fram till röret där det ska rinna ut vatten så småningom. Nu fyller vi ju med slang som ni ser. Vi hade inte tålamod att vänta på alla de här regnen. Och vi har massor med vatten. Det tar sin lilla tid att fylla så här mycket vatten. Det var ganska kul att sitta där i början och spruta vatten ur slangen. Men till slut nu la vi bara slangen i och så gick vi in och tog en fika. Och sakta men säkert framåt kvällningen så fylls dammen hela vägen upp. Och det var en härlig stund att se den första vattenspeglingen på Borrabo gård. Den första dammen, men långt ifrån den sista. Så kom en vinter och gick. Det frös till rejält över dammen. Men så kommer våren så småningom och det är äntligen dags att börja ta hand om dammen igen. Nu ska vi ta och försöka täcka in kanterna med sten. Den stora platta stenen där är den som vi står på när vi hämtar vatten i dammen på det där branta stället ni minns. Och så är alla stenarna på plats. Och dessutom en massa timjan som jag har försått i små byttor. Därför att vi skapar ju nischer. När vi lägger sten runt en damm så där så skapas det små nischer mellan stenarna. Och de behöver vi på något sätt ta hand om. Och vi har planterat timjan. Likadant mellan de små skarvarna som är på den här gången till vänster i bild. Där har vi väldigt låg kryptimjan och det har fungerat jättebra. Men nu måste vi också få i dammväxterna. Och här
har jag det roligt. Så fort jag sätter foten i vattnet så grumsar det till sig, så man får bara liksom hoppas på det bästa och trycka ner växterna där man kommer åt. Sen så lugnar sig vattnet lite och vi ser att det växer bra. Och när det växer så kommer det där livet som jag pratade om. De bara dyker upp i grodor i långa banor. Men så var det också det här med fisk. Den fick vi åka och köpa. De små, små rackarna simmar ut i dammen som är lite grumlig lortig än så länge. Vi har både gula och lite fläckiga guldfiskar. Och här trivs de och simmar omkring och gonar sig i solen. Så där, så här blev det till slut. Det växer så det knakar överallt och det ökar den biologiska mångfalden. För att ta den här bilden tror jag att jag tog säkert 70 olika bilder. Jag for fram och tillbaka med kameran, men den där rackaren var snabb mot tro. Men jag lyckades till slut. Så här har vi en jättefin trollslända av något slag. Ja, jag sa biologisk mångfald. Det är klart att de här små kompisarna är också intresserade. Kanske lite för intresserade av grodor. Och rätt vad det är så. Där är vår hund. Han ingår också i den biologiska mångfalden. Han är en hundsort som inte gillar vatten, men det vet han inte, så att han trivdes också i vår damm.